Hur gör man då om man vill klippa i ett ljud som man har lagt till sin film? Ja, det fungerar på precis samma sätt som när man klipper ett videoklipp. Det första man gör är att man flyttar uppspelningshuvudet till den del av ljudfilen där man vill klippa. Och när det gäller ljud är det lite svårt att se vart man vill klippa, så man behöver nästan spela upp ljudet för att veta vart man vill klippa. Så jag trycker på play här. Och jag hör ljudet och där vill jag klippa ljudet. Trycker jag på paus. Och som ni kanske kommer ihåg från när ni klippte video, så gäller det då att markera det klipp som man vill klippa i. Och det där är ju videoklippet eller bilden, och det här är då ljudklippet. Så jag klickar på ljudklippet. Och då ser ni att det blev gulmarkerat. Det står ljud där nere. Ni vet att rätt media är markerat. Och här nere har jag tre stycken prickar. Jag klickar där och då står det dela upp. Och nu har då ljudet blivit delat i två delar. Den vänstra klippet, eller högra klippet, är nu markerat. Jag kan klicka på det vänstra klippet om jag vill. Och om jag vill radera så är det bara att klicka på soptunnan här.